Ja. Välkommen tillbaka till tredje delen utav Grounded. Ja, Marcus, vad är vi någonstans egentligen? Eller var är du? Jag är vi en stor grotta. Ja du, det hjälper inte mig. Nej, jag vet inte. Hur fan använder mappen? En fråga. Vadå? Field station, okej, där. Ground rope. Du får ta på det. Står vi något? Eller står? Det ska väl... Du ska ju stå ingredienser, alltså du vet från... För när du klickar på menyn på din backknapp så kan du crafta vapen till olika material, vad du behöver, till exempel en yxa så här, till exempel. Jag har just nu... Ja, för Groot Rope framför Plant Wipe. Okej, okay, jag kan inte hjälpa dig så mycket utifrån. För jag har lite andra saker jag tänker. Jag är långt bort så att jag kan inte hjälpa dig. Fasiken jävla bananförsäljare! Ja, du är med en bananförsäljare. Nej! Ja. Mushroom slurry. Okej. Okay. Offline. Find water. Ja, jag vet inte, det var vatten. Så länge får bli det här smutsiga vatten. That's not refreshing. Nej, det är tillfälligt. Gräsplanka. Vad fan ska jag med gräsplanka? Näb. Build. Vad fan hjälper det här för något? Jag vet inte. Ja, så länge får jag spacera där bara. Vad är det här? Fråga inte mig! Det är så små bölder som jagar mig. Crude rope behövs det. Ja, du får överleva på det du har, Marcus. Varför kastar jag? Ah. Jag tror att jag har missat. Det behöver jag i alla fall. Okej, vad var det här för något? Candy dispenser, baseball. There's another aphid. Backpack. Då är det vi bara kollar. Vad fan, vad gör du där borta? Ja, men vad fan ska jag kasta där nu? Fråga inte mig. Jag vet inte ens vad du gör. Där. Men vad fan? Nej du, vad fan? Vad gör du för något? Jag vet inte. Nej, du frågar det. Nu kanske jag får hugga mig lite mer större träd. Jag vet inte vad du gör, men det här behövs en batteri typ, jag har ingen aning.
man får lite mer grejer. Nej. Craft a torch. Plantering. Kan vi göra något kul av det här? Plantfiber. Va? Ja, det var det jag gjorde. jag har ingen aning vad vi ska göra med det. Vad är det jag frågade efter? Jag hittar fortfarande dina champinjoner, Marcus. Ja, jag hittar förut. Ja, det är bra. Jag är stolt över dig. Stolt fasiken. Vadå? Det är sant. No women crime, but it's better than nothing. Woohoo! Klättra upp hit och klättra upp dit. Flugsvamp, Marcus, det är bra för att äta. Nej. Spindel! Akta, Marcus! Marcus! Vart då? Jag dog. Jag sa Marcus och du bara står där bara, jaha, blivit det. Ah, nyckelpiga! Nyckelpiga, tycker du spindeln är nyckelpiga? Måste jag gå tillbaka. Ja, yeah, no kidding. Åh, oh, yeah, jag hittar pollen. Så fast. Nej, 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 nej. Varför? Därför. Mom would kill me if I lost this. Där är ett vatten, yay. Jag får inte tre sådana där. Choose, drop and discover. Ja, vad händer, Marcus? Jag vet inte. Oh shit. Whatever's rumbling down there, I'm gonna stomp on it.
Nej. You tell them, Hoops! Det är våra karaktärsnamn. Eller en av dem. Jag pratar med din säck. Usch. Jag ska tillbaka lite till... Plocka här och där. Woho! Och myra. Jag vet inte. Så nu är det kul då. Nej! Nej! Nej, jävla spindel! Kan du komma och hjälpa till? Är fast här! Ja, du får klara dig själv, för jag... där vi började. Nej! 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 Jag är spindelnästet! Var det det? Du älskar ju spindlar, så det är inget nytt. Nej, fan. Nej, det ser ut att låta som att du är kåpen. Ja, nu du ser det där. Jag är snart level 2. Se om det är fortfarande on power för att fixa... Nej! Jävla helvetundans. Ja, bra Marcus, jag är stolt över dig. Tablets. Jag kanske behöver stena där. Jag ser att jag behöver stena. Men... Överleva är alltid roligt. Lalalala. Se om vi kan crafta mer här. Springbow och digging för att dyka upp till. Se hur... Jag har en ax, men jag har en hammare. Jag har ingen hammare. Men varför gör jag sådär? Varför slängde jag den? Where are you off to, Ant? Jag har ingen hammare, så fan, varför ser ni att jag har hammare? Spear, melee, bursting, digging. Sådär alltså.
Hammer time! Dun. You touch it. Nej, jag måste ha en till sån där. Nej, jag med. No. Eller du med. Där har vi en liten kondomer. Usch. Ja! Men, valde jag inte. Så. Hohohoho! Går det bra? Nej, jag råkar slå en spindel igen. Fan! Ja du, och du dör hela tiden. Och jag gör ju mest jobbet här. Hej! Ja, säger. Se, talstenar. Men vad fan? Nej du, vad fan? Jag letar efter champignon, men jag har inte hittat någon enda nu. Nej, för du dör hela tiden. Jo, för när du dör så förlorar du de där champignonerna. Ja, jag vet varför. Och du vet varför. Ja, men varför, säger det? Se här på vapen. Ja, så att jag kollar hur det ska gå tillbaka. Det här är baseball som jag var på tiden. Ja, kan, oh Marcus, kan insekter få astma? Jag vet inte. Jag frågar dig nu. Vad fan är det här? Fråga inte mig. Det ska vi inte sånt här. Oops. Inget av silk rope. Used in web. Alltså med web. Alltså. Nu gör vi en bench då, för att jag ska kunna... Smooth station. Hur kan jag göra smooth station? Ja, workbench. Gräs, plankor. Vad fan ska det vara det jag skulle göra? Nej, inte igen. Jo, igen. Vad fan är det att jag inte hittar några champinjoner? Där! Du är dina champinjoner. Ja, men det stod att jag var borta, men jag inte hittade en enda. Jag... Ja, du är med. Se. Jag gör en workbench så länge. Super build.
Okay. Red Ant Club. Midway prefer beatings. I alla fall måste vi avsluta denna del i alla fall. Ja! Rolig del och kul spel, men ganska svårt ibland. Ja, ja, jag har bara dött 2 gånger. Du, Marcus, har dött 3, 4. Det vet jag inte. Ja. Och vem har gjort mest progress, säger vi? Det vet jag inte, det är ingen kommentar. Jo. Nej. Ja, ses nu på del nummer 4 i alla fall. Ja! Woho!